Välkommen tillbaka till denna härliga kväll på Globen. Ni kan inte gissa hur många som följer oss via webb-tv. Jag blev så där föll av stolen när jag hörde det. Vi hade 15 000 som följde förra året. 15 000, det är många. Och så tänkte vi, nu har vi DN med oss. Ja, vi kanske kan dubbla, vi kör i 30, då håller vi andan hela kvällen. Men 50 000 har följt oss här ikväll. Vi är... Och här på plats var det 4 000 redan innan vi hann öppna dörrarna. Och nu har jag inte hunnit räkna hur många det har blivit. 5, 6 kanske. Det är kul att ni är här. Nu ska vi dra vidare till finalen. Den omhuldade finalen. Vad tycker vi om räntan? Vad tycker vi om börsen? Vad tycker vi om portfölj? Det är ett ord som vi ofta hör. Men vad är det egentligen? Har vi ett pass om också? Vi ska börja med räntan. Jag gav mig ut på stan och frågade svenska folket. Vad tycker ni om räntan? Vi träffar norrlänningar och skåningar och alla andra. Här kommer 41 sekunder om räntan. Ska räntan upp eller ner? Både upp. På vilket sätt då? Ner för att sätta snurr på hjulen, upp för att höja bostadsbubblan. Ner. Upp. Om jag får tänka på mig själv, då ska den ju upp förstås. Men om jag tänker på mina barn och barnbarn som eventuellt ska bygga hus eller bor i hus, då ska ju räntan ner. Ingen aning, sådär. Jag tror nog att den är ganska oförändrad. Jag ska upp. Ja, den ligger nog rätt så bra som den är just nu. Ner. Ska räntan upp eller ner? Upp. Det ska ner, rätt ner, mycket ner. Den ska ner och det är bra. Över till räntepanelen, eller makropanelen kallar ni er. Just det, räntan engagerar alla. Alla har ett förhållande till räntan. Alla påverkas av räntan. Den påverkar bopriserna, den påverkar arbetslösheten, ekonomin, allting. Det vi naturligtvis vill veta det är hur länge kommer dagens extremt låga ränta att bestå? Och vad händer när räntan inte är så låg längre? Vi har två personer till vår hjälp för att reda ut vad som händer härnäst och det är två riktiga experter från Riksbanken, Kerstin af Jochnick och från Swedbank, Anna Felländer. Varmt välkomna! Och Anna, jag börjar med dig. Vi har väldigt låga boräntor och räntor. Kommer vi ha lika låga boräntor om 2 år som vi har idag? Nej, men vi kan se att vi har ett låga räntor länge framöver. Och det är för att hushållen har byggt upp en räntekänslighet som gör att det är svårt för Riksbanken att normalisera räntepolitiken. Det vill säga, det är svårt att höja räntan upp till en jämviktsränta på 4% som man har nu. Utan vi har skapat en räntekänslighet och det beror på att hushållen har byggt upp skulder och att högre andel har rörliga räntor. Och det tillsammans med en mycket låg inflation. Vi har en låg tjänsteinflation, vi har en importerad inflation, det vill säga omvärlden går väldigt dåligt, det finns mycket lediga resurser kvar, vi har en stark krona och som jag sa, det är en trög återhämtning. Så vi kommer väl se att bundna räntor gradvis kommer upp under året och rörliga räntor kommer upp först i början av nästa år. Okej, och då, nu är det intressant att vi har en vice riksbankschef här på plats. Kerstin, du är ju facit. Stämmer det som Anna säger? Alltså, vi har ju historiskt låga räntor, det är ju helt klart. Och det har vi ju för vi har gått igenom en finanskris och vi har varit nere i en djup lågkonjunktur. Och efterfrågan i svensk ekonomi och ute i Europa och globalt det har varit väldigt låg. Nu ser vi ju att det är en vändning på gång, men den här vändningen är ju långsam då. Vi är ju beroende av att Europa kommer igång och Europa stångas ju fortfarande med problem. Men vi tror ju att vi kommer att hålla en låg ränta. Vår policyränta, reporäntan, kommer att ligga på den här låga nivån till början på 2015. Men då tror vi att inflationen kommer igång och tillväxten och framåt 2016 så har vi nog mer normala räntor igen. Redan 2016 mer normala räntor. Och vad talar vi om för någon räntelägen då? Du sa 4% ungefär.
Nej, jag tror inte att vi är uppe i 4%, för jag tror att hushållen har blivit så räntekänsliga så att en jämviktsränta idag ligger nog närmare 3%. Mm. Okej, okay. Men om vi nu tittar ut i världen, inflationen kommer, säger du, vi har ju deflation senaste mätningen. Är inte det något som oroar Riksbanken att vi har deflation, det vill säga att priserna sjunker? Vi sänkte vår styrränta så sent som i december till 0,75 och det gjorde vi för att just stödja svensk ekonomi, stödja svenska företag för att de ska just kunna investera och anställa fler människor. Och när vi ser på svensk ekonomi så går ju den ganska bra. Privat konsumtion har utvecklats väl både förra året och gör så i år. Men det räcker inte med att ha en stark privat konsumtion utan vi behöver också få igång efterfrågan från omvärlden. Hälften av vår BNP går till export till Europaområdet. Så att det är här vi väntar på att Europa-tillväxten ska komma igång. Och det kommer också hjälpa oss då att få upp efterfrågan och inflationen. Och vi hörde några företag tidigare kväll säga att jo, men efterfrågan ser ut att vara på gång. Men det är ändå intressant att du säger att hälften av vår ekonomi är export, visst. Men det innebär att andra hälften är inhemsk konsumtion. Samtidigt så har vi en finansminister som sa tidigare ikväll att vi ska nog fortsätta strama åt lite, göra det lite jobbigare för bolånetagarna. Det här slår ju mot hushållens inkomster också. Vad händer i ett läge när vi ser att Riksbanken kommer att börja höja räntan så småningom och samtidigt så försöker politikerna strama åt lite grann och minska möjligheten att låna? Vad händer på bomarknaden då? Så riskerna är ju att man är ute för tidigt och man stryper återhämtningen. Vad räntorna gör, vi bedömer att under 2015 så ökar hushållens räntekostnader just under 2015 med 12 miljarder. Och det är lika mycket som Anders Borg ger i skattelättnader 2014. Så risken är ju att man är så beroende eller låser sig fast vid överskottsmålet att man prisar in en för tidig återhämtning och drar åt då, för tidigt. Det är så riskerna. Så att man riskerar att kväva den här inhemska konjunkturåterhämtningen alltså. Just, med det sagt så inte att vi har ett prisras på bostäder, men att vi hushållen i första hand tar av sitt sparande och sen dämpas konsumtionen. Så vi sätter ett tak på tillväxten under 2015. Och Riksbanken har ju varit har uttryckt mycket oro för bopriserna. Varför är det ett problem då om vi liksom inte riktigt ser någon inflation, om vi inte ser några, om vi snarare vill att ekonomin ska återhämta sig? Varför är då bopriserna ett sådant problem? Ja, det här är en mångfacetterad fråga då och vi har i samband med de penningpolitiska besluten tagit upp frågan om hushållens skuldkvot som ligger på 175%. Alltså skulderna är 175% av de disponibla inkomsterna och den här kurvan har bara gått uppåt. Och här är vi oroliga för att vi är nere i ett sånt lågt ränteläge att hushållen kanske tar på sig lite för stora skulder. Det är lätt att öka på sina krediter eller kanske köpa ett lite dyrare hus än vad man kanske egentligen har råd med när räntorna kommer upp på högre nivåer. Och det gör ju att det här med bostadssektorn är ju ett problem i sig, att det byggs för lite. Efterfrågan framförallt i storstadsområdena är betydligt större än vad utbudet är och så har det varit under lång tid. Så att vi behöver få igång byggandet och vi behöver se till att det blir en större effektivitet i bostadsmarknaden. Just det, och det där är ju ett bekymmer för att vi har ju bostadsbrist, det är ingen tvekan om det. Och Anna, du var inne på att just bostadsbristen enbart i Stockholm har en enorm negativ påverkan på den ekonomiska utvecklingen. Men när det nu inte byggs mer, är det verkligen rätt då att strama åt på bostadsmarknaden som ni vill göra också? Vad säger du? Nej, men jag bedömer att Riksbanken inte stramar åt. Riksbanken, det är egentligen, de väger riskerna och de negativa konsekvenserna av deflation mot riskerna och de negativa konsekvenserna av en för hög skuldsättning. Och där är vi idag och jag tycker det är väl avvägt. Men vi har en makrotillsyn som ska ta ansvar för obalanser och att de inte byggs upp. Riksbanken intar just nu en ganska avvaktande inställning och behåller fokus på hushåll och skuldsättning. Så jag bedömer i nuläget att det är avvägt. Så Riksbanken gör rätt med andra ord? I sådana fall, glädjande för dig att höra. Men vem gör då fel i det här läget? Då är det politikerna med andra ord som beter sig felaktigt.
Det är ju så att jag tror vi är alla överens om att det här är ett problemområde, både politiker, marknaden och myndigheterna. Och här behöver nog till många olika åtgärder. Vi vill ju inte skruva åt för hushållen, men vi vill ha en sund utveckling i hushållens skuldsättning. Vi är ju lite oroliga för att den här höga skuldsättningen kan göra i ett högre ränteläge att hushållen börjar betala eller använda en större del av sin lön för räntebetalningar och en mindre del på konsumtion. Och får vi en sån utveckling så påverkar det ju tillväxten negativt och vi kommer att få en ökad arbetslöshet. Så att här finns det korta perspektiv och långa perspektiv och vi har då vägt in det här lite längre perspektivet och där vi ju vill klart att politikerna och nya makrotillsynsorganen också ta de beslut som man kanske måste ta. Men samtidigt, vi ser ju hur väldigt många centralbanker ute i världen, USA, Japan och ECB har signalerat att USA flödar väldigt, de trycker nya pengar. Japan trycker väldigt mycket nya pengar. ECB säger att de kanske är på väg dit. Sverige gör det inte. Jag antar att ni tycker att det inte behövs. Men det leder ju till att den svenska kronan stärks, vilket är ett problem för många svenska exportföretag. Hur hanterar ni den situationen? Det här är kanske två delar också i en komplex fråga, men vi tillförde marknaden 250 miljarder nästan under krisåren 2008-2009. Och det gjorde vi i ett läge när det svenska banksystemet inte fungerade. Man hade inte access till finansiering från utländska och svenska marknader. Sen har svenska banker kunnat hantera den här finansieringen betydligt bättre så att de har kunnat återbetala pengarna till oss. Och idag har vi en väl fungerande marknad så att bankerna kan tillföra den likviditet till företagssektorn och hushållssektorn som behövs. Så av det skälet så ska vi vara glada att vi har en väl fungerande finansiell sektor och vi behöver inte trycka nya pengar och föra ut. Det här med kronan sen är ju också en viktig del och det är ju riktigt som du säger att kronan har stärkts under ett antal år. Här finns ju fundamentala faktorer bakom. Vi har ett bytesbalansöverskott som är omkring 6% av BNP och har varit så under ganska många år och vi räknar med att den här kommer också ligga på den här nivån och det gör att vi tror nog att kronan ligger på en ganska normal nivå. Sen självklart är det om vi tittar dag för dag så rör sig kronan beroende på att det kommer svensk information eller utländsk information och ibland är vi safe haven. Men långsiktigt så tror vi nog att den här nivån står sig. Mm. Och Anna, är du bekymrad över den svenska kronans styrka? Nej, jag håller med. Även Konjunkturinstitutet gör ju bedömningen att växelkursen ligger på en jämviks eller på en rimlig nivå. Företagen klagar ju jämnt på växelkursen. Ja, absolut. Men man ska också komma ihåg att Sveriges importinnehåll ökar och får vi en stark krona så blir också importpriserna billigare. Men jag skulle beskriva utvecklingen så att vi står i ett vänteläge. Just nu har vi tillväxt eller begynnelse av en tillväxt utan inflation. Och då ska vi titta bakåt. Var kommer det ifrån? Jo, en trög global djup. Eller vi kommer från en djup recession och en trög återhämtning där vi har både skuldsanering och bankreglering. Så det kommer ta tid. Så vänteläge skulle jag säga. Och nu krävs det då för att inflationen ska ta fart, att vi får en ökad efterfråga, vinstmarginalerna stiger och också att investeringarna kommer igång, även globalt. För där har man ju verkligen haft ett vänteläge, mycket likviditet, mycket av den här Federal Reserves likviditet stannar ju i finansiella företag. Det har vi ju sett att börsen har stigit utan att pengarna har kommit ut i den reala ekonomin. Och det måste vi tro. Om vi tror på makroekonomiska samband och teorier, då måste vi tro att det här så småningom kommer hända. Mm. Och det där är intressant. Vi hörde ju Trelleborgs vd Peter Nilsson sa att investeringarna börjar ta fart i Europa. Är det ser ni gör mycket, bägge två mycket analyser. Ser ni det också? Händer det äntligen att investeringarna börjar ta fart? Jo, men det ser vi ju. Vi börjar ju på den globala nivån och där ser vi ju att det går allt bättre för USA. Vi har en liten svacka kanske i Kina där och i utvecklingsländerna, men överlag så ser den globala utvecklingen bra ut. När det gäller Europa så är det som jag sa inledningsvis att det är ju en sakta återkommande tillväxt och det beror ju delvis på att
Europa dras fortfarande med konkurrensproblem och problem i banksektorn. Och det där kommer att ta lite tid, men vi ser en svängning. Mm. Och vad är din tack bild av det? Thomas. Det var jättespännande det här. Ja, roligt. Jag vet att vi drog ut på tiden här, men om jag bara får summera så kan vi i alla fall konstatera att vi kommer ha en fortsatt låg ränta och den kommer att ligga under den nivå vi har känt till historiskt under lång tid. Är det korrekt sammanfattat? Det var nog rätt glädjande nyheter för alla, tror jag. Tack så hemskt mycket. Tack. Alltid lika tråkigt att avbryta, men vi ska ju hem till Aktuellt, eller hur? Nej, det ska vi nog inte. Aktier är lätt att köpa, men att bygga en vass portfölj, det har visat sig vara väldigt svårt. Vi har massor av väldigt högt betalda så kallade förvaltare runt om i Sverige som sitter och kämpar för att slå index. Men vet ni hur många som lyckas? De sista 3 åren är det 1 av 19 som lyckas ta sig över index, alltså genomsnittet. Så det är väldigt många förlorare bland förvaltare. Mm. Det finns en som har lyckats mycket bättre. Bäst i klassen faktiskt. Han heter Simon Blecker. Och han är här ikväll. Så välkommen upp, Simon!